Och med lite suppsidor i andra laget. Det är varmt som attan ser med de här stora fönsterpartierna här. Det torkar snabbt och bra. Men vi lägger på ett andra lager just för att skydda platån, för det kommer vara mycket belastning på mycket människor här. Och det här är också en utrymningsväg. Om inte hissen, så skulle det brinna, så får man inte använda hissen. Den ramlar nu. Får den så här är det inte. Vi lägger på. Det är väldigt starkt medel. Så när det här och torkar sen om en liten stund så ska vi lägga på vax. Golvet som skyddar också. Okay.